Så kan du Cassandra också. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Nu går du på gräset, Hugo! Ja, ja det gör du! Ska vi ha mer vatten på eller? 1, 2, 3. Ja, det gör du. Vänta då! Vänta, mamma kommer! Mamma kommer! Inte göra som förut. Så. 2, 3. Vill inte du testa Cassandra då? Ska du prova? Mamma och Mira kan gå på var sin sida. Ska du prova? Det bara rinner neråt ju. Ja. Vänta då, mer vatten. Det bara skvätta så. Ja, du kan titta på Hugo. Kom, ska vi sätta oss här och titta? Titta vad Hugo gör. 2, 3.